Tjena och välkommen till en ny video där jag idag kommer göra en sista video inför EM 2021 där jag kommer göra ett enkelt koncept att helt enkelt säga vad jag tycker om varje matchställ i hela turneringen. Men innan jag börjar med det så vill jag gärna tacka för att jag har nått 30 plus prenumeranter, vilket för mig är helt sjukt. Jag kunde inte ha förutsett det när jag började med det här, men jag är genuint tacksam för att jag har nått 30 prenumeranter. Stort tack för det. Men om vi går in lite fort här på vad jag kommer göra och hur detta kommer utföras, så kommer jag helt enkelt göra en tier list. Och kategorin är: ge mig den nu, säger det sig självt. Har inget emot. Det är de som jag gillar, men de är inte mina absoluta favoriter. Inte mitt första val. Inget särskilt som jag tycker om dem, om man säger så. Jag skulle inte klaga och få dem som present, men jag skulle inte gå ut och köpa dem själv, om man säger så. Inte ett fan. Säger det mesta. Och bara om jag får betalt. Jag gillar inte dem helt enkelt. Jag skulle inte köpa dem för mig själv. Och jag skulle bara bära dem om jag skulle få betalt för dem, om man säger så. Jag gillar dem inte helt enkelt. Men innan jag hoppar in i den här videon så skulle jag gärna vilja nå ut till mina prenumeranter här lite fort. Under EM så kommer jag vilja försöka ladda upp lite mera videos. Först min vanliga video som jag lägger ut fredag, lördagar som vanligt. Men kanske också en kort liten video i veckan, typ på 5-7 minuter. Bara för att verkligen kötta under EM. Och då vill jag gärna nå ut till prenumeranter och fråga om videoidéer i kommentarerna. Jag har också en Twitter som är länkad i min beskrivning. Om ni har några bra idéer som jag skulle kunna göra under EM som är lämpliga och inte handlar om att jag streamar matcher på YouTube så att säga, så kan ni skriva ner dem. Och som sagt, vad som helst är öppet så länge det går att sända på YouTube och inte handlar om att jag visar matcher. För då kommer videosarna bara att tas bort direkt. Men som sagt, har ni några idéer, bara skriva dem i kommentarerna eller på Twitter som ni hittar i beskrivningen på den här videon. Men då har jag inte mycket mer att säga. Bara hoppa in i det här. Första tröjan som jag ska prata om här är Nordmakedoniens hemmaställ. Jag kommer använda mig av en hemsida här som visar större bilder. För på min skärm så är de här bilderna så små så att man i princip behöver ett teleskop för att se vad det är. Men ja, nu har jag listat ut vilka det är. Men vi kollar på dem lite närmare då. Men Nordmakedoniens hemmaställ. Jag kan tycka att det är ganska snyggt med såna här linjer som gör ett kattdjur här. Men samtidigt så kan jag tycka att det är lite väl mycket. Och dessutom när bröstkorgen inte innehåller någonting överhuvudtaget. Så jag kan personligen tycka att det blir lite för udda. Alltså jag hatar det inte. Det är ett coolt koncept. Det känns bara som, den känns lite rörig när det ser ut så här. Personligen så sätter jag den i inte mitt första val. För jag hatar den inte. Men det känns som att den skulle kunna vara så mycket bättre. Av att kanske antingen ta bort det här eller fylla i bröstkorgen också. För detta får att kännas lite rörigt. Att det är tomt i mitten men sen, eller tomt på bröstkorgen förlåt. Och sen är det bara hull om buller runt det. Så jag ger deras röda ställ ett mittenbetyg. Jag skulle inte klaga och få den som present. Men jag skulle inte heller välja att köpa den själv. Då går vi på deras vita ställ. Om jag såg rätt. Ja, det var det. Och det är liknande här. Att bara att det är olika färger. Jag kan gilla det här guldgula som de har på kanten av tröjan. Eller ärmarna och allt vad det gäller. Jag vet inte. Det är någonting med den här tröjan som inte riktigt talar till mig. Alltså, personligen så föredrar jag kanske en lite mer i rött. Men den håller ändå en ganska jämn nivå. Det som jag kanske gör att jag gillar den röda lite mer är att det ändå fanns lite variation på ärmarna. Med att det var annan typ av färg. Eller typ en annan nyans av rött här. Så personligen kanske jag lägger den här i inte ett fan. Jag skulle inte gå ut och köpa den om man säger så. Och det sista här då med svart. Vet du vad? Det här är nog kanske min favorit av alla de här tre. Bara för att alla linjer på ärmarna till exempel, de syns inte lika tydligt, vilket gör att ändå får någon form av balans. Det är så här, de syns inte lika tydligt, vilket gör att det känns lite renare. Så om det är något av de här tre ställen jag skulle välja att köpa, så skulle nog faktiskt vara det svarta. Bara för att jag tycker det ser, i jämförelse med de andra två, ganska så clean ut av att man inte ser linjerna på ärmarna lika mycket. Så
Ja, jag skulle nog säga att jag är ett fan av den svarta. Och är nog min favorit av alla nordmakedonska matchställ i den här turneringen. Vad jag säger om Nordmakedonien. Näst på tur har vi Österrike. Och om vi börjar med deras svarta här, om jag bara kan hitta den. Där. Alltså jag kan gilla svarta ställ. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om den här. Det är väldigt mycket med deras logga. Det är en svart tröja och så har en Österrike på tyska i inskrivet där med Puma-loggan över. Och så österrikiska flaggan bredvid. Personligen, alltså jag hatar den inte, men det är inte det första stället som jag går och tänker på att jag måste skaffa. Det är bara, jag hatar inte, men jag har sett bättre också. Så jag ger den ett mittenbetyg. Och så går vi på deras hemmaställ. Det här måste jag nog säga att jag inte är ett fan av. Det känns bara lite tråkigt. Det känns som ett så här ställ som alla med prickarna i det röda var ett försök att få det att se lite fräscht ut. Personligen så, ja, jag känner kanske att det svarta ändå kändes som att den försökte göra något. Den här känns bara lite tråkig. Personligen så känns den också som, om man ska ha rött och vitt så känner jag att man måste försöka sticka ut lite. Och jag känner inte att det här gör ett jättebra jobb med det. Så personligen så är jag den ett inte-fan. Jag går inte så långt att jag hatar den helt, men det är inte det första stället som jag måste skynda mig att köpa, om man säger så. Näst på tur har vi en av de största favoriterna i den här turneringen i Belgien. Och deras vita ställ, ja det var det. Alltså, det har ett liknande format som Sveriges hemmaställ som vi kommer kolla på senare. Och jag ska säga redan nu, jag gillar inte såna här små avskärningar som ni ser med hur det sitt, eller tyget går ihop så här. Jag är inte ett stort fan av det, personligen. Jag kan gilla att de ändå gav det så här att det ändå är ett mönster i det vita, i det som är under de här. Men samtidigt så kan jag tycka att det blir lite off när inte all vit är sådär. Att det känns som jag sa lite med nordmakedonska tröjan, att det känns lite rörigt när man har ena sektionen helt vit, men sen nästa så blir det mönster med grått. Tillsammans med att man ändå, vad jag tycker är snyggt, ärmarna här med det svarta och röda. Personligen, om jag skulle ranka den här, den får ett mittenbetyg. Inte mitt favoritställ. Jag personligen har inte bråttom att köpa det där, men jag skulle inte klaga på att få det som present heller. Men det är verkligen de här axlarna, axelbiten framförallt, som stör mig en del. Det är så, ja, jag gillar det bara inte. Inte på matchställ i fotboll och inte på kläder generellt. Så den får ett mittenbetyg, för den har sina snygga bitar. Och så har vi deras hemmaställ. Och det måste jag nog säga, jag tycker faktiskt är riktigt snyggt. Jag tycker de använder sina färger väldigt bra här. Svart, gult och rött. Och det känns som en tröja som sticker ut väldigt mycket i den här turneringen. Om jag personligen skulle välja en tröja av alla de här vi har kollat på så här långt, då skulle de faktiskt köpa det här. Jag gillar också färgkombinationen rött, svart och gult. Tycker bara det ser så snyggt ut, så det här är nog min favorit så här långt. Och ja, så här långt, det där kittet tycker jag är väldigt snyggt. Om jag skulle lyckas få tag på det, då skulle jag bli väldigt glad faktiskt, för det är riktigt snyggt. Näst på tur så har vi Kroatiens borta. Där var det. Ja, alltså den kapar av lite här. Jag vet inte om jag är ett fan av det på ärmarna. Jag brukar vara 50-50 med såna här grejer på sidan. I det här fallet så tycker jag faktiskt det är snyggt. Det ger lite karaktär i att det ändå kan se clean ut, men att det inte blir tråkigt på samma gång. Jag har faktiskt inget emot det här stället. Men jag har inget emot det. Och så har vi deras hemmatröja. Alltså, ja, det gör ändå jobbet. Kroatien är ändå ett av de landslagen i världen där man verkligen känner igen deras landslagströja. De här rutorna på deras tröja är väldigt ikonisk. Igen, jag är inte det största fanet av hur den kapas av på sådana här sätt. Men samtidigt så tycker jag det funkar mycket bättre på den här tröjan, bara för att det vita och röda ändå mönstrar varandra väldigt bra. Och så gillar jag den där lilla variationen den har med blått på sidan, utan att det verkligen sticker ut in i facet på en. Så jag personligen håller Kroatien i, har inget emot den här heller.
inte riktigt en favorit, men den är inte en tröja som jag skulle klaga på att få, om man säger så. Om den finns att köpa så skulle jag kanske göra det. Så näst på tur tror jag där är Tjeckien, om jag ser rätt. Så nu ska vi bara hitta det jag ställer. Ja, där. Alltså, det är en ganska så... en röd tröja. Den gör inget speciellt. Skulle jag skynda på att köpa det här? Ja. Alltså, det sticker inte riktigt ut i den här turneringen. Det sticker inte riktigt ut som matchtröja generellt. Det ser väldigt clean ut, jag ska ge dig det. Men det finns inget i den heller som får mig att tänka att det här är snyggaste stället i hela turneringen. Jag sätter den i inte mitt första val. Den är ändå inte, den är inte ful, men jag tycker inte den sticker ut heller. Och om vi går på deras borta ställe nu då. Här är en grej som jag verkligen inte gillar med det här stället. Det är hur den skriver Czech Republic här. Men om vi kollar på Österrike som har liknande, så skriver den Österreich, eller Österrike på tyska. Och personligen tycker jag att det här ändå ger någon form av karaktär. Medan när man gör så här, att man skriver på engelska, då känns det bara... det känns lite inconsistent. Jag gillar det bara. Det känns bara udda att vissa skriver på sitt egna språk, andra gör inte. Och så, vad ska jag också säga? Det är en vit tröja med lite röda linjer. Personligen, nej tack. Jag vill inte ha den där, om jag ska vara ärlig. Så inte mycket mer jag kan säga. Vit tröja. Om du ska ha en vit vanlig tröja, då måste du ha någonting som verkligen får den att sticka ut. För vitt är kanske den vanligaste färgen som man kan använda i ett matchställ generellt. Och så då går vi på ett nytt vitt då, som är Danmark. Nu ska vi bara se om jag kan hitta dem här. Här. Alltså, det här är ändå lite vad jag menar. De har ändå lite mönster i den här tröjan som får en ändå tänka att det här är inte ett helt plain, vanligt, vitt ställ liksom. Det har ändå lite karaktär med att det här röda på ärmarna och så där på axlarna. Vet inte om jag tycker det är det snyggaste, men det ger ändå lite karaktär. Samtidigt vet jag inte om det här blåa som kapar av. Jag skulle nog kanske hellre vilja haft det i rött, bara för att ger lite mer koppling med Danmark. Alltså, personligen, jag ger den här en inte mitt första val. Jag tycker ändå jag har sett, jag tycker ändå det finns bättre, men det finns sämre samtidigt. Det här tycker jag ändå är ett godkänt match där som helhet. Det sticker inte ut så mycket, men det är samtidigt inte det värsta jag sett från ett lag heller. Om vi dock går på deras hemmatröja så är jag inte lika övertygad. Personligen, det här ser väldigt mycket ut som ett Kalmarställ som jag såg för ett par år sedan. Typ 2018 eller sånt. När de hade just det här mönstret på axlarna. Och så hade de den här vita typen av avkapning. Där ärmarna är vita men kroppen är röd. Man ska ge att det ändå sticker ut lite med de här... vad 17 där den är. Typ vågorna på det röda. Men, och så tycker jag det blåa blir lite udda här. Igen, jag kunde hellre haft det där rött eller vitt. Jag personligen är inte stort fan av det här. Hummel brukar inte vara mitt favorit klädtillverkare heller. Så personligen är nog den här första som jag måste sätta i, bara om jag får betalt. Plus det är Danmark, så man kanske ändå får en liten syn av det. Men ja, jag tycker bara inte det är ett snyggt ställ. Jag måste säga det. Tyvärr Danmark, men inte mitt favoritställ helt enkelt. Nu har vi England. Och nu ska vi se om jag kan hitta dem här lite fort bara. Och vad jag ska säga om den här. Den är liksom, ja, en vit tröja. Sticker, ger ändå lite saker som sticker ut med den, med det här de har på sidan. Jag brukar ge en lite som Kroatien. Det ger ändå lite karaktär från att vara en vanlig vit tröja. Och så ger den det här med kragen också, samma mönster. Kanske jag skulle ha varit för om de hade gjort det där mönstret på ärmarna här också. Men det är inget så här som är en jättemiss för mig personligen. Om jag skulle personligen ge den ett betyg, jag skulle ge den ett mittenbetyg. Jag hatar inte, men jag har sett bättre Englandsställ om jag ska vara ärlig. Och så går vi på deras bortaställ. Och vet du vad, det här bortastället gillar jag faktiskt mycket. Jag gillar att det finns karaktärer i blåa, i att de har en hel del mönster. Jag tror det är lejon här, om jag ser här till exempel. Jag gillar att de valde att inte ha någon vit i det alls. Istället gick de på motsatte med hemma. Att de gav det blå och röda mer.
av en andningsväg. Så personligen, det här stället sätter jag faktiskt i har inget emot. Jag tycker faktiskt det är ett väldigt snyggt ställe. Igen, inte riktigt topp för mig. För jag vet inte, det är någonting med det som inte riktigt klickar med mig. Det kan vara kragen. Det här brukar inte vara min favorittyp av krage. Men jag försöker inte lägga för mycket vikt i det för tillfället. Jag brukar inte gilla knappar så här på ställ. Men det finns ställ som det funkar väldigt snyggt på också. Så jag försöker inte döma det allt för mycket. Så jag tycker ändå, har inget emot det. Jag kan liksom inte klaga enormt mycket på det. Och jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa det om jag fick chansen. Och så har vi Finlands bortaställ här. Deras första bortaställ någonsin i ett EM-sammanhang. Vad jag ska säga om det är att det känns lite tränartröjaktigt. Alltså en tröja som man liksom har på träningarna. Så det är bara någonting med det som inte riktigt sticker ut med mig. Alltså jag gillar nyansen av blå. Och så som kontrar väldigt bra med det vita i märket. Samtidigt, igen, den här kraggrejen. Här tycker jag personligen att det blir lite tråkigt. Alltså det blir konstigt, det är ett ganska så tråkigt ställ. Färgen är det enda snygga jag kan säga med det. Men samtidigt så känns det inte så kreativt. Jag är inte ett stort fan av den där, om jag ska vara ärlig. Men deras hemmaställ däremot, här kan jag faktiskt tycka att det är riktigt snyggt. Liksom, de har fortfarande de här blå-svarta nyanserna. Men med det vita så tycker jag att det sticker ut på ett mycket bättre sätt. Liksom, märket tycker jag ser bra ut. Jag tycker också det här guld Nike-märket i mitten av hela korset gör att det kapas av också på ett fint litet sätt så att det inte blir för mycket. Personligen så tycker jag att Finland har gjort väldigt bra med det här hemmastället. Så jag ska personligen säga att den här skulle jag faktiskt inte ha något emot att köpa. Och jag vet, jag är svensk. Jag ska inte säga det här om Finland kanske. Men samtidigt, jag tycker personligen att det här är definitionen av att göra ett vitt ställ till något riktigt snyggt. Eller något som sticker ut. Så jag måste ge den där ett högt betyg faktiskt. Och nu går vi in på Frankrike. Nu ska vi bara hitta dem här. Deras vita ställ. Det är ett vitt ställ med lite blått och rött i sig. Det är väldigt tråkigt om jag ska vara ärlig. Det känns, alltså det är clean. Jag kan ge det. Därför ger jag inte absoluta bottenbetyg. Men jag är inte ett fan av det heller. Det här är bara ett exempel av när vitt blir tråkigt för mig personligen. Och om vi ska dock gå på deras hemmaställ, det mörka. Jag måste ändå säga att jag tycker ändå det är som i helhet en väldigt snygg effekt de har med att de gör blått märke på det vita och vitt märke på det blå. Alltså, jag tycker om det mer än vita stället. Samtidigt så jag brukar inte vara ett stort fan av såna här randiga matchställ. Jag vet inte vad det är. Man måste nästan göra ganska något som sticker ut för att jag verkligen ska gilla det. Men jag har sett värre också. Och det röda i mitten ger ändå lite karaktär. Så det har fått mittenbetyg av mig. Och det är vad jag egentligen kan säga om Frankrike. Okej, nu har vi Tyskland. Och de har ett kit som sticker ut enormt mycket här med att helsvart. Tillsammans med lite rött och guld på ärmarna. Jag måste faktiskt säga dock, det här påminner mycket om ett AIK-ställ som var för många, många år sedan. Som var väldigt helsvart. Och jag måste säga att som Bayer så tycker jag faktiskt att det var ett väldigt snyggt ställ. Jag måste säga att det här tycker jag väldigt mycket om också. Det här är en av de få gånger jag faktiskt tycker att en sån här liten avkapning faktiskt funkar. För det blir inte tråkigt eftersom det ändå tillåter en att jobba med fler nyanser. Som det gör i det här fallet med lite mörkare nyans på axlarna. Men samtidigt blir det inte tråkigt heller och gör att märket kan sticka ut. Samtidigt som det inte blir endimensionellt med ärmarna. Jag personligen ger faktiskt det här stället har inget emot. Som du märker i min lista så här långt så gillar jag svart väldigt mycket. Jag måste bara ge Tyskland beröm för den där, för jag har inget emot den. Om vi dock pratar om deras hemmaställ. Alltså, jag har sett så många snygga tyska hemmaställ. Eller liksom vita ställ. Så att jag har börjat få lite väl höga förväntningar på dem. Och det här jämförs med vad de till exempel hade i VM 2014. Faller lite platt för mig. Hur de har till exempel de här Adidas-linjerna på sidan. Men de går inte hela vägen. Samtidigt som de har linjer i hela tröjan som går ett annat håll. Det får att faktiskt kännas lite rörigt. Det känns som lite för mycket händer på en gång i det här stället. Så jag personligen skulle faktiskt inte köpa det här stället. Alltså det här är bara ett perfekt exempel för mig när ett vitt ställ blir lite för mycket.
för att försöka sticka ut. Och hade de tagit bort de där svarta ränderna men behållit de där Adidas, de här då, då kanske jag hade gillat det mer om plus den hade varit dragen hela vägen. Den får ett underkänt betyg för mig. Jag gillar inte den här tröjan om jag ska vara ärlig. Så, ja. Ungen på tur. Stackarna som han är i dödens grupp av alla lag. Vad jag ska säga om deras ställ. Jag kan gilla vissa idéer de har i den här. Alltså, här, det här är vad jag menade med att Tysklands ställ skulle ha haft de här linjerna heldragna. Men, alltså, till exempel det här på ärmarna. Olika nyanser. Det känns, och så, de går liksom från den ljusare röd nyans till en mörk röd nyans igen i mitten av en till röd, mörk röd nyans. Alltså, det känns lite rörigt. Mönstret är inte ett jättestort fan av. Och sen försöker de få att sticka ut lite med andra färger med grönt och vitt i kragen. Jag skulle inte skynda på att köpa det här stället om jag ska vara ärlig. Det känns bara lite för rörigt för mig. Jag är inte ett stort fan av dem där. Om vi pratar deras bortaställ, personligen. Jag är inte ett stort fan av såna här typer av grejer på sidan. När det liksom är så här väldigt tjockt. Alltså jag kan gilla om det är bara en liten detaljgrej som det till exempel var i Englands vita. Eller i Kroatiens ställ. Men det här är liksom bara... Det känns som de tar över helt. Och jag gillar faktiskt inte riktigt det. Jag personligen skulle faktiskt sätta den där i lägsta betyg. För jag har faktiskt sett en ungersk tröja. Jag som är vit. Och jag tycker personligen den är mycket snyggare för... Den kändes mycket renare. Det var i princip den här tröjan utan det här gröna. Personligen, jag tycker inte om det här stället alls. Och enda sättet jag har på med den är om jag får liksom en konke i sanning eller konsekvens liksom. Inte mitt favoritställe helt enkelt. Italiens gröna ställ. Det hamnar lite udda från ingenstans med Nederländerna så här. Men om vi tar det bara. Alltså, det är ändå, den har sin charm. Det är guld med lite svart. Personligen tycker jag är ganska snyggt ändå. Jag har inget emot det. Den får ett mittenbetyg av mig. Jag hatar den inte, men jag tycker personligen att de har ett annat ställe som är mycket snyggare än här och får det här att försvinna lite. Men vi kommer till det när de kommer upp. Men nu till Nederländerna. Okej, här var de. Alltså, Nederländerna tycker jag har väldigt udda färger i svart och orange. När de verkligen mixas på rätt sätt, då kan jag tycka att det är riktigt snyggt. I det här fallet dock så tycker jag att de har en rätt idé. Att de har svarta nyanser men är fokuserade på orange. Det jag inte gillar med det här stället dock är hur mycket linjer och mönster som är i det orangea. Det får personligen att kännas som de försöker lite för mycket. Jag personligen skulle säga att det här är inte det snyggaste stället jag sett från Nederländerna. Jag ger det faktiskt att jag inte är ett stort fan av den här tröjan. Som sagt, hade det bara varit mycket mindre... Såna här linjer så hade jag nog kunnat gilla den mer. Jag ser att det är ett lejon i det. Men det är så svårt att se med hur himla mycket linjer som går runt det. Och igen, hade de haft mindre linjer så hade jag nog kunnat sätta upp dem här någonstans. Men det känns bara som en väldigt udda, ett udda mönster som inte funkar för mig. Om vi kollar det svarta ställ. Det här personligen tycker jag dock är ganska så snyggt. De har orange, de har nästan gjort motsatsen, eller nästan de har gjort motsatsen att svarta är huvudpunkten med orangea nyanser. Och jag gillar det här mycket mer för att även om det är de här linjemönsterna fortfarande, av vad jag kan se, så är de inte lika mycket på ögonen, eller liksom in your face, som det orangea stället är. Så det här ger jag personligen ett mittenbetyg. Jag är inte det största fanet av Nederländernas ställ, men det här, jag har inget emot det om jag ska vara ärlig. Eller förlåt, jag har liksom jag är lite emot det, jag tycker det är lite tråkigt, men ja, jag har sett värre helt enkelt. Och på tur har vi Polen. Igen lite med, vilka var det? Den här tröjan, Tjeckien. Det är en vit, lite röda linjer. Ganska så tråkig. Ja, jag tycker att den är lite tråkig om jag ska vara ärlig. Nu ska vi då kolla på deras röda ställ. Så tycker jag det är mycket snyggare. Alltså, det röda får ändå sticka ut lite. De här vita linjerna på deras märke. Tillsammans med röd i majoriteten i stället. Det får jag personligen känna är mycket snyggare. Jag ger det faktiskt ett har inget emot. Jag personligen, visst det är lite tråkigt, men samtidigt så kan jag tycka att det är väldigt clean. Att de gör ingenting jätteudda med det, men det de gör, det får de ändå att inte framstå så för mycket så att säga. Så
jag har inget emot den här. Portugals bortatröja. Alltså, jag har sett många som gillar det här stället väldigt mycket. Och så har jag sett en del som inte gillar det här. Så jag personligen, jag kan tycka att det sticker ut. Det är definitivt unikt med hur de har gjort färgerna här. Men samtidigt så, jag skyndar mig inte heller att skaffa den här tröjan. Så inte mitt första val. Men jag har sett värre. Men vi går på deras hemmaställe i rött. Jag tycker alltid Portugal har väldigt snygga hemmaställ. Igen, det är en röd tröja. Och det sticker inte ut på det sättet. Men jag tycker ändå, de färger de har med svart, grönt och guld, tycker faktiskt det sticker ut väldigt bra i den här tröjan. Det känns inte som tröjan försöker vara för mycket. Och det kan jag faktiskt uppskatta den för. Här kan jag tycka att det är väldigt bra med de här knapparna. För det ser ändå väldigt klassigt ut utan att vara så mycket in your face. Så den här måste jag faktiskt ge ett väldigt godkänt betyg och att jag har inte ett stort emot den. Inte en av mina absoluta favoriter. Men den har jag inget emot heller om jag ska vara ärlig. Nu tror jag vi har nått Italien här. Efter den där udda lilla grejen tidigare med att jag ställ var udda placerat. Ska vi bara hitta det här. Och när jag sa att det var ett ställ tidigare som jag tyckte var mycket snyggare än det där gröna, eller som fick det att försvinna lite, så menar jag det här. Jag tycker personligen att de här mönstren funkar väldigt bra i blått. Jag gillar kontrasten av blått med guld och svart. Och så känns det som att märket får sin tid att verkligen sticka ut i sig självt. Personligen så skulle jag faktiskt säga att det här är ett av mina absoluta favoritställ i turneringen. Jag tycker det är väldigt snyggt. Och jag skulle definitivt inte ha något emot att köpa den där. Och så om vi kollar deras bortaställ däremot. Nu gjorde de så här Italia. Igen. Jag säger det igen. Någon gjorde så här. Tjeck gjorde Czech Republic. Men Österrike gjorde Österrike på tyska. Och nu gjorde den här Italien på italienska. Jag gillar personligen det mer. Personligen, jag sätter den då kanske lite högre än Tjeckiens. Jag sätter den ändå här. Men igen, det är en väldigt tråkig tröja. Jag skulle inte gå och köpa den där någon dag snart. Rysslands bortatröja. Jag ska ändå uppskatta att de inte gick så här safe och bara gick på det röda här. Jag gillar att ändå att de la in det blåa. Är det det snyggaste jag sett? Nej. Men jag kunde uppskatta att de ändå la in det blåa i deras vita ställ. Så den får godkänt för mig som helhet. Och vi kollar deras hemmaställ. Igen, väldigt likt Sveriges. Med att den kapar av så här. Och i det här fallet så gillar jag det inte. Det är som Belgiens här att det liksom har en annan nyans av rött, men med mönster. Och sen här uppe så blir det bara en konstig röd nyans tillsammans med det. Jag tycker inte det här är ett särskilt snyggt ställe om jag ska vara ärlig. Det är väldigt tråkigt. Så jag är inte ett fan av det här om jag ska vara ärlig. Och ja, det är inte mer jag kan säga helt enkelt. Skottland då. Och deras bortaställ? Vet du vad? Jag kan gilla det här faktiskt. De gjorde den klassiska Adidas på axlarna. Men de gav ett väldigt intressant mönster i det. Så jag personligen kan faktiskt uppskatta de gjorde det här. Jag ger dem inte mitt första val. Men jag har inget emot det heller. Om vi kollar deras bortaställ dock. Jag är faktiskt inte ett fan av det här stället. De här linjerna är det som förstör för mig. Plus att de har den där lilla avkapningen på axlarna igen. Men det är framförallt de här linjerna. De här linjerna för mig, de ser genuint ut som att någon har hällt kaffe i en rad. Och sen låtit det komma in i tröjan. Och nu och så har de inte tvättat det. Personligen tycker jag det ser ut lite så. Så jag är inte ett stort fan av den här tröjan. Inte det absolut värsta, men jag är inte ett fan av det heller. Ja, Skottland. Jag önskar lycka till i EM. Men era tröjor är inget som jag... Er hemmaställ i alla fall är inget som jag kommer direkt skynda mig till affären för att skaffa, om man säger så. Slovakiens vita ställ. Det är en vit tröja med lite blått på sidan här. Här är liksom... Här är enda som försöker sticka ut. Jag personligen gillar inte den här tröjan. Jag tycker den är jättetråkig om jag ska vara ärlig. Framförallt om man gör för med deras blåa tröja. Som är den här. Det här tycker jag är en väldigt snygg tröja. Som jag har sett väldigt många andra tycka. Jag personligen går nästan så långt att säga att jag skulle gärna inte ha något emot den här och ha den här tröjan om man säger så. Jag tycker
mönstringen är väldigt snygg. Och plus att de gör någonting som många andra lag inte gör och bara går med det hela vägen. Kapar av lite på ärmarna, vilket i det här fallet jag tycker är bra. Eller är snyggt. Och så även så gör de den här lilla grejen på kragen också, så att det inte blir bara ensamt här. Jag personligen tycker om vad de har gjort med den här tröjan. Och ja, jag ger den här toppbetyg helt enkelt. Nu går vi till Spanien. Nu ska vi hitta dem där. Alltså, jag har sett snyggare spanska ställen under min tid. Det ser lite ut som att jag typ fotat moln och sen lagt något vitt filter över det. De har ändå gjort en liten grej med ärmarna, rött och gult. Men förutom det, jag tycker inte det här är så snyggt. Jag kanske hade gjort den här utsidan på det här märket rött och behållt det som det brukar vara. Jag tycker inte det här märket är så snyggt heller, och att det inte gör något bra för tröjan. Ja, jag är personligen inte ett stort fan av den här, men jag ska vara ärlig. Och ska jag säga att jag inte är ett stort fan av deras hemmatröja heller. Alltså, det ser liksom ut som ett sånt här konstmönster som man har tagit av Google Images och sen lagt ett rött filter på och sen bara gjort en tröja av det. Jag ska säga att jag gillar märket här mycket bättre än vad jag gör på den vita. Men samtidigt så är jag faktiskt inget fan av den här röda heller. Ja, sorry Spanien. Och nu kommer vi in på Sveriges. Och det här måste jag faktiskt säga är ett riktigt snyggt ställ faktiskt. Jag tycker det här att gult, det är en sån svår färg att jobba med. För gör du fel och det kommer bara bli in your face. Men här tycker jag att de använder, att den här tröjan använder gult på ett väldigt subtilt sätt som gör att det känns som en väldigt fin detalj och får det blå och verkligen skina. Jag personligen håller det här som ett av mina absoluta favoritställ i den här turneringen. Visst, jag är svensk så jag kanske har den lilla synen i mina ögon. Men jag tycker personligen att det här är en riktigt snygg tröja. Det är liksom ett perfekt exempel av när simpelt kan vara snyggt. Om ni tror att jag är bara kommer ha Sverigeglasögon i den här videon, så kommer vi nog dock gå lite här. Jag personligen, jag gillar vad de har gjort med ärmarna. Jag gillar den här blåa nyansen av Sveriges, på Sveriges tröjor. Jag tycker den sticker ut mycket bättre med den här gula. Samtidigt, jag har sagt det tidigare, den här grejen med ärmarna, jag är inte ett fan, eller ärmarna, med axlarna, jag är inte ett fan av det här. När den kapas av i själva tyget så här, det känns lite onödigt av det här. Det sticker liksom bara ut på något udda sätt som jag inte kan förklara. Jag personligen, jag har sett snyggare svenska ställ i min livstid. Det är inte mitt första val som en tröja. Jag föredrar borta stället mycket mer än hemmastället om jag ska vara ärlig. För jag har sett snyggare Sverige-tröjor i min dag. Nu går vi in på Schweiz. Deras hemmaställ. Jag tycker ändå de har gjort någonting intressant med hur röda färgerna är använda här. Jag gillar den ljusa nyansen i den dominerande. Men de använder den mörkare som en detaljskapare här. Och så har de kontrat med lite vitt för att ta in sin flagga mer. Så jag personligen, jag hatar inte det här särskilt mycket. Inte mitt favoritställ, men ja, jag sätter det i ett mittenbetyg. Inget större emot det. Deras bortaställ däremot, igen. Det här, ja, den här utseendet på en tröja har blivit normalt. Eller verkar blivit normalt den här turneringen. Den här tröjan däremot, den är vit, har lite röda linjer i sig. Jag är inte ett stort fan. Den hamnar där. Så jag säger igen, röda ställ, eller förlåt, vita ställ. Du måste göra någonting intressant med dem för att de ska funka. Och det tycker jag inte Schweiz lyckas med här. Turkiet ska vi nog prata om nu. Pratar om vita ställ. Kanske det här ändå är lite för mig. Inte mitt absoluta favoritställ. Men de har ändå fått saker att sticka ut här med att de ändå ger den turkiska flaggan i mitten. De har ändå lite röda nyanser så att det inte blir dominerat av vitt. Ett ställ som är ganska rakt på sak. Jag personligen, det går rakt på sak i mitten då. Och deras röda ställ, två olika nyanser av rött och sen lite vitt på det. Jag gillar dem kanske lite mindre än det vita, även fast jag lägger dem i samma kategori. Det här röda stället är under, bara för att jag tycker det är lite tråkigt faktiskt. Det känns inte som något som sticker ut om man jämför med vita till exempel. Så ett mittenbetyg helt enkelt. Ukraina. Ja, jag ska nog kanske inte säga för mycket nu med
med nu vad som kontroversen kring det här stället med Ryssland och vad det gäller. Och det här tycker jag bara är ett exempel av när gult bara blir in your face och helt blir dominerande jämfört med vad den ska kontras med. Det blåa är alldeles för lite. Ja, jag gillar inte det här stället alls. Den får ett bottenbetyg för mig. Också den blåa. Alltså, den här tycker jag ändå är lite snyggare. Jag tycker mönstret är funkar bättre på den. Här tycker jag ändå att det gula sticker ut mer än vad det blåa gjorde på det andra stället. Så jag kan tycka att det är lite snyggare i det här stället. Så jag ger det faktiskt ett, inte mitt första val. Men vet du vad, jag har inget emot det. Och så ska vi prata om det sista landslaget. Om sista tröjorna helt enkelt i den här videon. Och det är Wales. Och vi börjar på deras gula. Deras gula ställ. Så igen, det är lite som jag säger med gult. Det har en väldigt enkel tendens att bli in your face. Dock, någonting som jag ska ge beröm för är det här mönstret. Jag tycker ändå det får gula att inte bli lika mycket in your face. De har här Adidas linjerna på axlarna och deras logga sticker ändå ut på ett bra sätt. Så gula blir inte överrumplande. Jag sätter den här i mitten. Mycket i mitten här jag vet, men ja, det är helt enkelt vad jag tycker. Och så det sista stället, Wales röda ställ. Och det här tycker jag faktiskt inte är snyggt alls. Alltså, det känns liksom som om McDonalds hade sponsrat den här tröjan om jag ska vara ärlig. Liksom har bytt ut den här Wales-loggan mot typ ett M. Och det här hade blivit, ja, jag hade definitivt kunnat se det här bli någon form av kampanj för McDonalds. Så vet du vad, jag är inte ett fan av den här tröjan. Alltså, det känns också som att de försökte göra någonting med ärmarna här. Att ge en annan färg med vitt i mitten. Men då tycker jag det är lite väl sent. Alltså ja, det här är ett bottenbetyg för mig. Jag gillar inte den här tröjan alls. Men där har ni det. Där är min lista för alla tröjor i den här turneringen. Ni får gärna kommentera vad ni tycker om varje ställ. Ni får också komma ihåg att kommentera videoidéer för den här turneringen. För som sagt, jag vill försöka lägga ut lite mer videos. Som är då i längden av 5-7 minuter på någonstans mellan måndag och onsdagar. Det kan handla om ett visst ämne i EM. Men det var allt för denna video. Om ni gillar den, kom ihåg att trycka på like-knappen. Om ni inte gillar den, dislike och förklara i kommentarerna vad ni inte gillar så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra.